Jag tänkte att jag skulle komma med den här tredje videon i den här uppföljningen kring svenska frön. Jag har ju gjort en video där jag pratar om de frönfirmorna som jag trodde var svenska och att jag blev ganska förvånad som konsument när jag insåg att Impectas frön är importerade i princip allihopa. Och sen så gjorde jag en uppföljning då efter den videon för att det blev så intressant att diskutera det här med olika fröfirmor och vem gör egentligen sina egna frön och vem säljer svenska frön och vem köper in och hur är den informationen egentligen presenterad till oss som konsumenter. Så om du inte har sett de videorna så finns de i beskrivningen och det är kanske bra att se dem innan du ser den här tredje och liksom slutgiltiga filmen just nu i alla fall kring det här med svenska frön. Och då handlar det här om svenska frön och varför finns det inte svenska frön? Och vad är anledningen till att vi importerar så mycket frön i Sverige? Så häng med på detta. Så jag har frågat och mejlat fröfirmor på olika sätt och vis och jag har fått väldigt mycket svar. Och det intressanta var ju att när jag ställde frågan till firmorna ifall de sålde svenska frön och vilka i så fall som var svenska, så fick jag väldigt ofta en motivering av de här firmorna kring varför det inte finns så mycket svenska frön på marknaden. Och jag tänkte att vi skulle titta lite på vad de här firmorna svarar. Så vad säger firmorna egentligen? Varför säljs inte svenska frön? Blomsterfriden svarar: det är tyvärr väldigt svårt att få tag på svenska fröer, men jag tror att Nordfrö och Runåbergs fröer har stor del svenska fröer, så hoppas att ni kan hitta vad ni söker hos dem. Om du har tittat på den här tidigare videon del 2 så vet du att Runåbergs inte har så jättemycket svenska fröer och att Nordfrö har hela sin produktion i Sverige. Så Nordfrö är det ju som är det som gäller då när det gäller svenska fröer helt och hållet. Men jag tycker att det är häftigt att Blomsterfriden då hänvisar mig till andra firmor. Det är en eloge. Snäckeström svarar att det finns väldigt lite svenska frö på marknaden. Gourmet Garage säger: det finns ingen eller mycket liten fröproduktion i Sverige, så alla svenska fröfirmor importerar frö från utlandet. Det kan man till exempel se på påsarna för de sorter som det krävs växtpass på, där ursprungslandet måste visas. Tomater, chili, gräslök, solros, paprika, bönor, ärtor är några sorter som det krävs växtpass för som ska finnas med på påsen. Och det kan du märka ibland när du öppnar en påse som du har fått ifrån en fröfirma och så häller du ut den. Då finns det liksom små papperslappar där det står växtpass på. Och det kommer därifrån att man måste liksom ha, ja, pass på fröerna helt enkelt. Också en väldigt bra förklaring tycker jag från Gourmet Garage där då. Kinnekulle Frö svarar att det går inte att odla allt själva med tanke på risk för korsningar och så vidare. Och då skulle sortimentet bli väldigt litet. Och det man menar med korsningar är då korspollinering. Alltså att bin och humlor och sånt flyger på olika växter och blandar fröna med varandra. Så att det inte blir sortäkta frön. Och då får man ju inte sälja dem. Så det är ju anledningen då att man behöver ju ha ganska stora arealer. Och man behöver ha begränsade områden där man odlar en viss sak. Så att det inte korsas med något annat. Runåbergs svarar då: vi jobbar ständigt med att leta lokala odlare och ökar den svenska andelen varje år. Tyvärr är det inte alltid så lätt att fröodla i Sverige. En del frö kräver ett torrare klimat och längre säsong. Jag är ledsen att behöva göra dig besviken, men i nuläget finns det inte möjlighet att erbjuda endast svenska fröer. Då skulle vi behöva skala ner antalet sorter rejält, tyvärr. Och det är ju en sån där anledning till att fröfirmer då får ett väldigt begränsat sortiment. Jag ska inte ta Nordfrö som exempel för att de har ju ändå ganska mycket saker. Det har liksom blivit väldigt mycket olika fröer på deras hemsida. Det är ju ändå, om man jämför med Runåbergs eller Impecta eller så, begränsat. Du har inte så många sorters paprika att välja på till exempel. Så det är liksom en lite begränsat sortiment när det gäller svenska fröer just då för att man har enbart svenska. Men om man som konsument är okej med det så funkar det ju bra. Nordfrö svarar då
Att odla 100% av fröna i Sverige är en helt annan utmaning än att odla lite och köpa in resten. Och det är ju i relation till de andra firmerna då. Våra fröer håller allra högsta kvalitet. Det är inte bara provodlade för att se om grödan funkar i Sverige. För när fröerna är odlade i Sverige är själva fröet anpassad till odling i Sverige. Inte bara att sorten funkar. Det är en jättestor skillnad. Och det är ju spännande. Och det är väl kanske anledning också till att man ska ta egna frön på kanske spenat eller så, som jag visade i den tidigare videon. Att man liksom har ju ett frö då som är anpassat till sin trädgård och sitt odlingsklimat. Och ju mer man odlar det fröet, så blir det ju bättre och bättre anpassat, kan man säga. Okej, men frågan är ju då, är det så viktigt med svenska frön? Varför håller jag på och tjatar om det här med svenska frön? Och det jag har pratat om i tidigare videos, så är det ju liksom inte just svenskheten som är grejen, utan grejen handlar ju om att man ska vara medveten som konsument var saker och ting kommer ifrån. Gourmetgarage skriver så här: sedan starten 2004 har Gourmetgarage introducerat fröer till många italienska grönsakssorter som inte funnits på marknaden tidigare. Vårt frösortiment är unikt. Vi har bland annat lokala italienska grönsakssorter som du bara hittar hos oss, och de är dessutom producerade på plats i just de italienska regioner de kommer ifrån. Och det här är ju någonting som är väldigt exklusivt för Gourmetgarage, att man hittar frö där som man inte hittar någon annanstans i en vanlig fröbutik liksom. Och det är ju jättehäftigt. Tänk om du har ursprung i Italien till exempel, eller har varit i Italien på semester och vill ha den där speciella salladen. Då är det ju fantastiskt att kunna få just den. Så om det inte är så viktigt just med svenskheten, då finns det ju en massa fröer och ett stort, stort urval som vi inte skulle kunna ha möjlighet att ha i Sverige kanske. Nordfrö säger så här då: de frö som säljs i Sverige för odlingar av grönsaker. De fröer som idag säljs i Sverige för odling av grönsaker, kryddor och blommor produceras nästan uteslutande i andra länder och delar av världen, med andra odlingsförhållanden än i Sverige och enligt storskaliga metoder som är beroende av fossila bränslen och stora maskinparker. Det vill vi ändra på. Och för att återknyta lite till det här med fröbanken, så pratar ju de om att man jobbar med frökooperativ och småskaliga odlare. Och det är också ett steg i den riktningen, att komma bort från det här storskaliga. För det är ju det som många idag vill liksom förändra. Det har blivit så industriellt allting, och det är inte bra för oss och vår planet. Så det här är ju ett steg i den riktningen. Det är en anledning till att välja svenska fröer då. Nordfrö säger också så här då, att vi har byggt upp ett nätverk av odlare, i dagsläget cirka 20 stycken, för att få fler människor att lära sig odla frö. Det är grunden i vår filosofi, att gynna kunskapen att kunna ta fram bra frö, odla, tröska, rensa, testa med mera. Genom att ha många små odlare kan var och en av dem odla på ett sätt som bygger upp jord, vi kör no-dig, täckodling med mera. Och minskar beroendet av fossila bränslen. Vi bygger upp en helt ny infrastruktur i Sverige som vi är ensamma om. Och det är ju liksom en grund då, att man behöver ju bygga om det här systemet ifrån början och på nytt. Och det är ju Nordfrö liksom en pionjär i, kan man säga. En annan anledning till att vi skulle då odla svenska fröer som jag tänker på, det är ju exempelvis det här när Brexit kom. Inom EU kan privatpersoner ta med sig växter och fröer hem eller beställa via internet utan större problem. Beställer man ifrån Storbritannien, som nu är ett icke-EU-land, gäller helt andra regler. Och det blev en liten hysteri, kändes det som, inom odlingsvärlden när Brexit kom. Att man inte liksom kunde köpa de där speciella sorterna ifrån Storbritannien som man var van vid. Det här gäller både företagare och privatpersoner. Är det tillåtet att importera den tänkta växten måste man undersöka så att exportören har ett sundhetscertifikat för växtdelen.
Och det här blir ju ett jättestort problem, för att när man då ska importera ifrån andra länder som inte är med i EU, då behöver de betala massa pengar för att testa de här fröna så att de är sunda. De bär inte på några sjukdomar, för det vill vi inte hålla på att sprida. Och då har vi liksom en stor kostnad i och med att beställa frön. Och den här informationen är tagen ifrån for.se då. Du har länken i beskrivningen också. Nordfrö svarar på sin hemsida här istället. Vi ser också att en mer omfattande och decentraliserad produktion av fröer i vårt land skulle göra vår livsmedelsförsörjning mindre sårbar och förbättra möjligheten att bygga upp teoretisk och praktisk kunskap om långsiktigt hållbar fröodling. Och det är lite det igen då, alltså att vi ska vara mer självförsörjande, och om krisen kommer, om man säger så, då får vi stora problem i Sverige som inte har så mycket tillgång till frö och inte har liksom, även om vi har ett tufft klimat, så behöver man kanske skaffa sig den kunskapen kring hur kan jag ändå försöka ta frön på de här växterna, i alla fall åt min egen försörjning. Nordgen säger så här: bland de 33 000 fröproverna finns flera donationer från forskare och växtförädlade. I dessa finns en hel del material från andra europeiska länder, eller till exempel forna sovjet och asiatiska länder. Även om de inte har ett nordiskt ursprung kan de ha egenskaper som mycket väl kan bli viktiga när nya nordiska sorter ska tas fram. Och här är ju liksom ett argument kring att liksom, om man köper ryska, ukrainska sorter och så, då får man ju fröer som är anpassade efter kanske ett ännu kargare klimat, och då kanske de fungerar väldigt bra i Sverige. Så det är inte det att man måste ha rent svenska, genuint svenska frön, utan att liksom prova fram och utveckla sorter som faktiskt klarar att ge frö i Sverige under den odlingssäsong vi har. Det är ju någonting som i så fall skulle kunna vara ett framgångskoncept. Och då kommer vi till det här med den stora punkten, och som jag varit inne på lite grann då, med självförsörjning. Och jag säger själv då så här, att självförsörjning är ett starkt ord i dagens odlarsamhälle, där många odlar för att kunna klara sig flera månader utan butikens grönsaker. Vissa tittar på märkningen på köttet. Är filén svensk eller dansk? Är gurkan importerad eller svensk? Men hur ser det ut med fröna? Är vi lika självförsörjande när det gäller fröproduktion i Sverige? Nej. Och det är det jag vill komma till lite, att liksom när det blir en kris, eller vad händer om vi inte kan köpa in fröer ifrån andra länder? Vad händer om det blir fler som går ur EU och man behöver ha de här sundhetscertifikaten och så vidare? Men vad är det då som hindrar rent konkret? Varför odlar vi inte en massa frön i Sverige då? Ja, det är svårt att odla frön i Sverige på grund av klimatet då. Både att vi har en kortare odlingssäsong än andra länder, men också för att det kan vara svårt att få en växt att gå upp i blom och överleva till att bli frö här. Så jag vet att vissa fröodlare exempelvis sätter in sina plantor och växter i tunnelväxthus över vintern och har dem liksom mer skyddade där för att de sen ska kunna blomma. Det gäller ju framförallt de här tvååriga växterna då, om man till exempel vill ha en morot som går upp i blom, då vill man ju inte ta frön ifrån det första året, utan man vill ju att det ska gå upp i frö andra året. Annars odlar man ju på anlag som gör att den blommar väldigt snabbt och då inte utvecklar rötter som man vill äta. Så då behöver man liksom övervintra moroten på något sätt så att den klarar sig. Och ibland så klarar den ju sig ute i landet och kan blomma nästa år. Men när man är fröodlare och vill odla fram morotsfrön, så behöver man ju vara extra noga med att den klarar den här vintern och sen kan blomma nästa år helt enkelt. Sen handlar det också om reglerna. Jag försökte kontakta Växtinspektionen på Jordbruksverket då för att få lite klarhet i det här med varför inte så många odlar svenska frön. Men jag fick en massa paragrafer och jag kände att det räckte lite grann. Jag kanske ska nörda ner mig i det lite senare, men det är inte någonting som jag gör just nu. Men det finns flera regler som gäller för försäljning och märkning av fröer beroende på vilka fröer, det vill säga utsädet det gäller, och för vilket odlingsändamål. Dessutom är det växtpasskrav som gäller för vissa fröer. Så här har vi liksom någonting som är stoppat
toppar oss helt enkelt. Det beror också på ifall man tänker att det är köksväxter och ifall det är typ prydnadsväxter, då finns det olika regler. Jag tycker mig läsa till i de här paragraferna att det är mycket lättare att i så fall odla fram frön till prydnadsväxter eller blommor och så än vad det skulle vara till typ gurka och tomat. Så det kan ju vara det att regelverket är väldigt komplicerat och det är svårt att bli fröproducent helt enkelt. Det är också en del kostnader som ingår i det här med att man måste bli kontrollerad och så vidare. Om man läser på SLU så står det att utsädeslagstiftningen reglerar marknadsföring och försäljning av utsäde. Lagstiftningen kan tyckas krångla till handeln med utsäde, men i grunden finns den till för att köparen av frö ska vara garanterad att få ett friskt utsäde av en sort med kända egenskaper. Och det kan vi väl alla hålla med om, att när vi köper frö så gör vi en investering, inte bara en investering ekonomiskt utan en investering i vår odling och vår framtid den säsongen liksom, i vad vi har tänkt att producera. Och då skulle det ju vara jättetråkigt om det hade blivit korsningar eller om det var inte det fröet som var i påsen som man hade fått till exempel och så vidare och så vidare. Så det är ju jätteviktigt det här med äktheten, men det kan ju också bli lite krångligt då som de beskriver här. Och den här länken finns också i beskrivningen till SLU där då. Och de skriver fortsatt: är lagstiftningen dåligt anpassad för de många utsädesodlare som behövs för en produktion av många sorter där varje sort har ganska liten produktion? För dessa små företag kan det bli väldigt mycket byråkrati i förhållande till fröproduktionen. För att gynna den odlade mångfalden behövs därför ett helt nytt tänk där riskerna med spridning av sjukdomar och dåligt utsäde vägs mot en stor variation av sorter från många odlare. Samtidigt så ska det vara den sort i påsen som det utger sig för att vara. Självklart vill vi vara garanterade det fröet som är i påsen och vi vill inte köpa sjukdomar, men samtidigt kanske vi behöver, som Nordfrö pratar om då, gynna den här mångfalden och småodlingen och återtagandet av svensk fröodling. Och ett annat argument kring varför man inte odlar svenska frön är ju för att odlarna själva ska klara sig. Precis som de mindre jordbruken ständigt riskerar att behöva lägga ner sin verksamhet på grund av ekonomin och konkurrensen från större företag, så gissar jag ju på att det här är samma sak för de som är småskaliga fröodlare. Alltså kanske de firmorna som då odlar fram sitt eget utsäde men säljer inte det i så stor utsträckning som de kanske skulle behöva göra, eller att det inte finns tillräcklig ekonomi i det. Alltså problematiken ligger ju lite grann i det här med att om jag som konsument inte är medveten om att det är svenska frön som jag köper, så förstår jag kanske inte heller värdet i det priset som är satt. Så då kanske jag köper fröna ifrån någon annan odlare som då har köpt in fröna utifrån, och jag förstår inte skillnaden för uppmärkningen finns inte. Jag tror att vi är ganska överens, vi som har tittat på den här andra delen av svenska frön-videon där, om att vi måste märka upp våra frö lite mer. Vi måste bli medvetna om den här lilla svenska flaggan, ifall den hade kunnat finnas på fröpåsar och på hemsidor och liknande, så att man kan göra ett aktivt val själv. För då kan man också stötta de här odlarna som kanske vill komma igång och kan få sin verksamhet värdesatt. Och det är ju det som jag kommer in på här då, alltså priset. Så det är inte alla odlare som är villiga att betala det ofta mycket högre priset för något som de anser är samma frön. Så till exempel som jag som tänkte att många av Impectas frön var ifrån Sverige, då tänker jag ju att det är värt den extra summan som jag betalar Impecta för att få de här fröna eftersom de är svenska. Men chi fick jag. Så det är ju liksom då, om jag då vet att Impecta har en sort som kostar si och så mycket och att Weibulls har samma sort som kostar halva priset, då finns det ingen anledning till att jag egentligen, mer än om jag vill stötta deras verksamhet och så, men liksom det är båda två inköpta frön utomlands ifrån, och det kanske inte spelar så stor roll då vilken av dem jag köper. Men om den här svenskheten inte märks upp på något sätt, så kan jag heller inte göra det valet att jag då prioriterar att köpa det här fröet ifrån Nordfrö som kostar kanske dubbelt så mycket för att jag vill stötta
testa den här svenska fröproduktionen. Och nu är de här siffrorna bara fiktiva. Jag vet inte om det i realiteten är liksom dubbla priset eller så. Vi bara struntar i det, bara lek med tanken. Så frågan är då, vad kan du själv göra? Vad kan jag som konsument göra? Ja, alltså för det första, stötta Nordfrö. Jag är inte betald för att säga detta på något sätt. Jag tycker bara att det är väldigt roligt att de producerar svenska frön. Köp frön som är märkta, frön som svenska, från andra företag. Så till exempel då Nelson Garden har ju ett sånt här svenskt frömärke på några av sina påsar. Efterfråga mer svenska frön, alltså kontakta firmorna, gör ett litet så här uppror och kontakta firmorna och ifrågasätt och försök att få och driva på den här grejen. Jag har gjort en litet, jag har dragit ett litet strå till stacken i det här, tänker jag, i att få er att liksom tänka mer på det här med fröproduktionen. Spara dina egna frön såklart i så stor utsträckning som möjligt så att du kan bli självförsörjande till viss del på de frö som du lyckas att få fram. Och skapa fröbytargrupper kanske. Och då är det viktigt att understryka det här att man får inte sälja frön som privatperson. Det är inte lagligt att sälja frön utan man får byta frön med varandra. Eller ge bort frön, men försäljningen, då måste man liksom gå under Jordbruksverkets lagstiftningar och sånt. Så vi får inte sälja frön från privatperson till privatperson. Man kan ju skapa fröbytargrupper där man kanske köper fröpåsar och sen så träffas man och så delar man upp en fröpåse med 20 frön så får man fem var eller så och så kan man liksom... Ja, då får man liksom en hel mycket större variation. Eller så kanske man bestämmer att ja, men jag tar frö från spenat det här året om du tar frö från palsternacka eller från grönkål eller liknande. Så att man liksom kan dela med sig av varandra sen. För när man väl tar frön från något, då står ju den här tjocka spenatfröpåsen som jag har från förra året. Då får man enormt mycket frö. Så det är liksom värt att satsa på att låta vissa plantor gå upp i blom och dela med sig sen av sitt utsäde. Ja, jag hoppas att det här har varit givande också och att det här har svarat lite grann. Jag vet att ni som har kommenterat på de andra två videorna, då ni har liksom de här tankarna redan och det är ju just klimatfrågan som är den stora grejen här egentligen när det gäller svenska frön. Men vi försöker göra varandra medvetna och drivna konsumenter helt enkelt som ifrågasätter våra inköp och försöker påverka i det vi kan helt enkelt. Jag hoppas att du vill fortsätta stötta mig och min kanal och tryck gärna på prenumerera. Jag gör ibland lite sådana här djupdykningar och nu har det ju varit om svenska frön men jag har ju även andra liksom... videor där jag går in på djupet på vissa saker. Så prenumerera gärna för att se mer.